Hallå? Ska du blomma? Mm. Ja. Ren. Nej, kobra inte gå igenom. Jag trodde det var hönsnät. Bra, Isabel. Man kan inte plocka blommor när man har dobberman. Men där ligger din ler. Aisha, vad gör du? Nej, nu får de inte springa. Nej. Hon tror bara hon kan gå ut där hon gick in. Och så allt på dig. Det är inte första gången här heller. Det brann ner för. Jag kom inte upp. Nej, jag såg det. Huvudet gick ju rätt ner. Nej, usch. Gå. Kom igen. Nej, Asha. Usch. Kom, nu kommer du verkligen att ha diarré sen. Åh, fy fan. Kom igen. Nej! Nej, inte dricka. Sluta nu. Kom igen nu. Nej, inte dricka. Nej. Bra. Duktig så. Panna. Jag tror det är pyttig panna. Ja. Vad ska de? Följer vi efter. Ja. Ja. Typ. Lämnar ni mig? Aisha! Kom! Duktig tjej! Kobra, inga jävla... Ner här istället tycker jag. Nej, kobra här. Kobra, nej. Nej, här. Kobra, nej. Du har säkert hoppat över. Åh, duktig flickan var. Har du vunnit? Åh. Aisha har vunnit.
kolla. Ja. Nej, hon ska inte vara på ettan. Kobran ska vara på ettan. Nej. Oh, nej. Gå och sätta. Kan inte du sätta dig på trean? Stanna. Sätt dig på trean där. Sitt så. Stanna. Och så kommer Aisha ner på tvåan. Nej. Aisha kommer. Aisha. Okej okay, då. Och segrare kan komma ner nu. Ja! Kolla hur rädd hon är. Jag fattar inte hon skäller på. Schäfrar.